Matte vill ha dig på datorn och oss på skärmen, så jag kan inte se. Där är han! The man! The legend! Direkt från Hisningen! Det är takvåningar, det är nya lägenheter. Det är Beirut! Direkt från källaren i Österrike, Jimmy Orke. Jag är intresserad, du nämnde ju det för något avsnitt sen, att du håller på att kolla på lägenhet och du kommer flytta här om... inom ett år. Och det ska bli intressant att se det nya spektaklet. Vad det är, hur många miljoner vi är uppe i. Vad jobbar vi med för kylskåp? Vad är det för typ av lägenhet? Är det sekelskifte? Är det nyproduktion? Alltså, det ska bli intressant. Det är det som är lite intressant. För vi är också det pendlar ibland. Ibland är det sekelskifte. Ja. Ibland är det nyproduktion. Ibland är det så här, den här var riktigt trashy men billig. Den tar vi ett år och liksom lägger renovering på. Ja, det är mycket sån här fram och tillbaka liksom. Vad blir det för någonting i slutändan? Kan inte du känna typ så här, jag som är gammal och hållit på mina dagar med byggt hus och det är lägenheter, det är skilsmässa. Pekat på polackerna. Kanske ett förhållande och pekar på polacker. Ja, men det är så, står där med ingenting, försöker bygga upp livet igen. Och så står man här idag, sitter i Stockholm. Nej, men kolla här. Jag tänker mig typ så här, är det inte så att du har, kan inte du känna lite sug på att typ säga göra en total renovering? Jag gör det absolut inte, för jag vet typ ungefär hur mycket arbete det behövs läggas ner. Men kan inte du känna det? Alltså det sa jag och min tjej nu typ så här, det är ju inte skitdumt tillfälle att göra renovering nu, för att nej. Alltså det är ju typ helgerna och så här, och vardagskvällarna är lite så här, vad ska vi göra liksom? Exakt. Ja, och det hade varit nästan lite perfekt tillfälle någon gång i livet att göra det nu liksom. Mm-hmm. För att jag tror att hellre det än att sitta och scrolla på mobilen mellan typ 7 och 9 på kvällen än att stå, kan jag lika stå och spackla då. Ja, men exakt. Ja. Säger jag nu så kommer jag nog inte säga sen. Nej, men du skiter löst i ett halvår. Jag vet hur det är. Ja, men, men sen börjar jag på, viss typ av renovering tycker jag är kul. Jag har ju ändå lite erfarenhet av renovering eftersom jag bodde i ett, just det. Hus där vi renoverade. Så alltså, viss typ av renovering är ju roligt. Jag gillar ju mycket så här liksom, spackla. Det är schyssta väggar, det är lite spackel. Inte det här, väggarna är snia, det är bred spackling. Det är inte roligt. Nej. Men alltså, viss liksom finlir gillar jag liksom. Lite nya lister, ja men det kan jag köpa, absolut. Just när sågar snett. De där klassiska skarvarna. Och man i hjärnan tänker att okej, det är precis den vinkeln är det. Sätter upp dem är helt fel. Jag vet inte hur många meter spill jag har fått efter, typ så här, jag har stått i övervåning, gått ner, sågat, kommer upp. Men ni dumma jävel! Ja, just det. Så går jag ner igen, kapar lite. Okej, men då är det för kort, så måste jag ta en ny bit och så håller man på så upp och ner. Det var något med trappen då. Gjorde du inte något i trappen då? Nej, men alltså det är ju lister överallt. Och det skulle vara de här, vad fan heter det, när man skarvar dem så att de sitter tätt så här liksom. Ja, man skär lite snett. Jag kallar det, vad brukar vi säga, det är någon skarvpinne. Det ska vara ett sug. Ja, det ska liksom suga. Och det ska vara perfekt också. Suglist. Skarv. Hörn. Vad ska vi kalla det? Hörn. Hög. Hörn, skarv. Hörn. Man säger ju typ man... kantar. Sätt man gör så här. Ja, men det räcker. Jag ser. Det trösklar. Ja. Du kan åka till Bjerke och säga, jag vill ha... Du vet ni skarvarna. Ja. Är så här. Så vill jag ha. I de varje bara, herre Kristus, säger de då. Nej, men det är många skarvar som man kände så här också. Det vet du vad jag gör här? Här sätter jag bara in lite vit silikon. Det kommer aldrig synas. Nej. Och så är det typ 1,5 centimeters glipa liksom. Fuck it, jag orkar inte. Och så bara ta fingret så här och gör det jättelent så. Det syns inte sen. Tänker man på det när man kommer till andra när man har gjort ett helt hus? Att, jag ser precis vad du har fuskat med. Ja, jättemycket. Ja, vad gör det? Skarvar och typ så här, du vet... kakel också, typ så här, om det är linje med den andra. Ja, alltså, men det är jättemycket sådana här CP-grejer. Det spoilar lite. Men liksom. Alltså, jag tror att lister är det vanligaste som aldrig folk blir färdiga för. Kommer du hem till någon som har renoverat eller byggt hus eller någonting, så är det alltid så här, vi saknar en taklista, men vi ska sätta upp den snart, och sen blir den aldrig... Varför är lister någonsin så jobbigt? Vad är problemet med lister? Ja, men det är det här med hörnpassningen och skit, och stå i tak och snickra i de här. Det är liksom, det är inget jobbigt. Plus att så här,
Det syns inte jättemycket. Det är bara jag som tänker på att det är en liten glipa där uppe. Ja. Och sen blir det aldrig gjort. Nej. Fast när det är en känd grej. Innan du flyttar från huset, Johan. Ja. Fanns det någon listbit kvar som inte var uppsatt någonstans i huset? Ja. Det gjorde det? Ja. Ja. 110%. Än idag så gick det tomt på lister i det hörnet. 110%. Alltså, nej, men fy fan. Men jag skulle vara så här, jag skulle vara en sån snickare som gör första arbetet. Ja, Matti, nu ska vi riva väggen för att fixa upp en ny. Mm. Jag kan riva den, kan jag, men sen har jag ett annat jobb att göra. Ja, exakt. my job is done. Det borde finnas sådana typ, personer som bara gör det fram till finliret, liksom. Man gör grovjobbet och sen så går man därifrån. Det roliga, liksom. Ja, det roliga, ja. Väggdemolering finns det folk som jobbar med, som river väggar i lägenhet. Det är ju sån kulor och skit de slänger in, va? Nej, alltså de går in med släggor och bara river hela skiten. Det är såhär, alltid stora killar. Nej, jag kommer inte ihåg vad heter någon sån. Gira heter det. Gira, ja. Gira. G-I-R-A. Ja, G-E. Okay. Gera kanske. Jag har ju varit med folk som har en sån riktigt så här, det handlar ju mycket om det också. Har du billig jävla girisåg från Biltema, då kan det bli snett och sånt också. Mm. Men de som har så här dyra åbäken som bara säger zitt. Men det ska ju vara en sån som man liksom, man ställer fram och så har man ställt in vinkelgrej liksom, på som är ja, så här. Men precis. Ja. Men jag lovar dig, det hjälper inte. Nej, ja. Vi är fortfarande i hjärnspöken. Man kommer upp, aha, just det, jag skulle ha vänt den upp och ner, ja, för annars blir det fel så. Då står man där bara, helvete! Ja. Hur skulle ni klara att vara med i Farmen? Det känns som att ni skulle klara ganska bra båda två. Jag tror alla tre skulle vara rätt. Farmen skulle jag nog, jag tror Farmen tror jag är av alla såna här program, om jag måste liksom. Ja. Jag tror det är många som säger så. Jag slipper ju inte idioter till folk där, de är ju överallt. Mm. Men liksom i vad man gör, det är ganska, alltså, jag hade nog lätt blivit så här typ att okej, men nu har du liksom snickrat på den där lilla skulpturen du hittar på där borta i 5 veckor. Ska du inte hjälpa till att sätta någon gärdsgård här nu? Och plugga morötter. Ja. Vad är en gärdsgård? Det lärde jag mig på Farmen, vad en gärdsgård är. Det är ju sån här jävla, du vet, det är ett staket kan man säga. Det, låter som en grej liksom, men det är ett staket bara. Jaha. Sån staket med pinnar, sen ligger så snia pinnar, vet du. Jaha. Det är en gärdsgård. Jaha, så staketet är ett gärdsgård. Ja, det heter gärdsgård, det staketet. Va? Eller är det innanför det som är en gärdsgård? Nej, det är staketet som heter det. För tjejens föräldrar har det på ena sidan, för de har en öppet fält där. Så då har de gärdsgård där. Så säger de att hunden hoppar över gärdsgården. Alltså, jag har tänkt typ så gärdsgård, då har jag tänkt typ någon form. Ja, men typ något sånt där. Hoppa ner från gärdsgården. Nej. Ja, jag har också tänkt på det här. Oh, sjukt. Ja, det där var ju helt främmande. Och sen gillar jag de här, du vet, de här, jag vet inte varför jag gillar det här när de slänger hö på de här pinnarna som ska hålla upp hö, som hästarna ska äta ifrån. Just det, ja. Det är satisfying på något sätt. Ja, de bara det, liksom trär på och sitter fast. Det ser ut som typ sockervadd. De bara trär på saker och bara fastnar så. Det är gött att äta hö. Det blir så mjöligt i mun. Vet du vad jag undrar då? Tystare får tala. Det blir stickigt, vet jag känner direkt. Alltså alla de här liksom dokusåpa-programmen, det pratas ju så väldigt mycket om att liksom gallringen för att komma dit, det är liksom psykologtester och mycket sånt där skit liksom. Kanske inte bara på Big Brother utan över det stora hela liksom, så är det så. Men hur kan de ändå alltid få in så mycket psykopater? Hur tar de sig förbi den här? Alltså även i Big Brother där det är såhär, åh gud, det är så mycket liksom grejer du ska ta igenom. Sen såhär, men gud, du är ju helt såhär, är ju typ farlig liksom. Men är det inte så att de ligger på gränsen till... Ska vi ha underhållning också? För jag tror ju typ såhär, när de kollar till, när de kommer till psykologen så kollar de mer på, är du en mördare eller är du liksom bara psykotisk? Okej, men psykotisk, det gillar vi, det vill vi ha liksom. De kollar liksom mer typ hur hög nivån är på dig liksom. Sen tror jag alltid att det handlar om säsongen innan, vad de lägger energi vid. Första året av Robinson var det en som tog liv av sig efteråt. Då kollar de jättemycket hur folk mådde. Jaha, på grund av det då? Ja, det var på grund av Robinson tror jag han tog liv av. Han åkte ut typ första eller andra personen första säsongen av Robinson, första dokusåpan i Sverige. Oj. Och kanske också var lite mer förutom utrustningen. Ja, det var väl inte det att han misslyckades, men det var något som hade med Robinson att göra, vet jag. Och sen efter det så kollar de ju liksom hur folk mådde psykiskt. Ja. Det är samma sak som nu, Big Brother i år är ju mer så här,
Vad står du för? För Sammy hade typ nazist-tatueringar och folk analyserade, vad betyder den där tatueringen? Ah, liksom? Okay, okay. Så nu lägger de sånt energi på sånt att de inte har några konstiga värderingar. För folk sa ju judejävel och sånt förra säsongen. Ja, just det. Så ja. Det är mycket... De åkte ut då, på grund av det. Men det var ganska, det var inte så här att det där var väl gränsland vad man får säga. Utan det var typ, jag har alltid hatat judar, jag tycker judar är äckliga. Var det en tjej som sa? Uh-huh. Ja, ah, det är väl lite, det är väl inte så om du drar alla över samma kamkantsgrejen. Ja, man står och säger det fullt seriöst. Liksom. Ja, exakt. Det var ingen sån här... Det var ingen jokes. Nej. Det var ju two Jews walking in the bar. Och liksom... two Jews walking in the bar. Metodiskt. Ja. Ja. Lugnt och metodiskt ställer du i köket och säger liksom att... Ja, det är, alltså jag tycker verkligen inte om judar. Mm. Nej. Nej, men kan vi... Hörrni, ritandes ett hakkors på... innan vi avslutar pre-podden, kan vi inte vi bara titta på klippet när hon säger det där, eller? Ja. Kan vi få fram det? Mm, det kan vi nog få. Bara se det lite snabbt. Så flyger, hur jag har uttalat mig, hur fel... Slutvis är det... Hur gjorde du det? Varför du får... Du får 100 000 när du är med i Big Brother i år. Ja, nej. Det var... Nej. Sitter du surar i ett hörn i 100 dagar. Du får 500 000 under mig, Big Brother, 100 dagar, Volke. Nej, för det är prissumman. Hittar vi det där klippet, eller? Va? Jag trodde att det du tittade efter. Nej, jag vet inte vad det var jag tittade på. Det var... Han förstod mig, och, men hon var jude. Så jag fattar. Jag hatar jude. Ja. Det där vill okay, jag säga. Det. Ja. Jag vill säga som så här att hon tänker inte på vad hon säger. Hon bara säger bara jag hatar judar. Men man hör inte vad som är. Jag tänker att hon absolut menar det till 100%. Ja, det gjorde inte. Alltså jag med typ så här, hon så lika gärna kunna säga liksom, ja typ fan den jävla alkisarna, han var nere på stan och härjade för. Ja, jag hatar alkisar. Uh-huh. Jag menar det sitter i ryggraden att hon har att hon det bara sitter säger, i ryggraden. Ja, men jag hatar judar, gud ja. Ja. De jävla judarna. Men det... okej. Okay. Jag hatar judar. Jag har judar. Nej, vänta, nej, här, vänta. Ja. Jag hatar judar. Ja, det var verkligen så. Ja, jag vill säga en till. Men jag är han killen. Ja, ja, och det var judar också, var det? Ja, jag hatar judar. Nej, jag vet inte. Alltså hon låter efterbleven, det är det som är grejen. Hon låter men hon sa det för snabbt. Jag blev bara så här, hon sa det för snabbt. Så här. Ja, hon var ljudvan. Usch, hatar ljud, äckligast jag vet. Ja, men det är lite som att typ säga... Ja, nej, jag vet inte, jag kan inte försvara det där. Det låter konstigt bara. Nej. Men det är inte det jag vill göra. Men jag vill bara säga att typ, hon låter lite korkad samtidigt som hon säger det. Det är typ som när du bråkar med tjejen så säger du typ så här... Ja, men du Jimmy, du ska alltid spela. Alltid ska du sitta och spela där, Jimmy. Ja, men vadå alltid? Käften, det gör jag ju inte jämnt. Det går så. Fast på dig stämmer ju den. Ja, jag vet. För mig stämmer det. Men inte på dig, kanske. Och det var ju det jag ville komma fram till. Ja, hade det varit... Ja. Förstår du vad jag menar? Hon säger det lite förbi farten som att typ såhär... Ja, jag hatar judar. Hon har ingen begrepp om. Men det är lite typ så man uttrycker sig idag. Typ såhär... Ja, om det hade varit såhär. Ja, den där fittan. Då åkte ut. Då hade jag förstått. Men ja. Judar är så jävla specifik. Varför? För hon är själv svart, ska jag sägas. Hade någon sagt... Om henne, oj vad jag hatar svarta. Eller, och nu sa hon oj för det, men ja, hon är ju svart, oj jag hatar svarta. Då skulle hon gå i taket. Ja, men det är typ så här, ja men gud, jag hatar asiater. Ja, och men så, det gör jag tänker man, så tänker man på en specifik grej som man själv kanske var med om, och så drar man alla över in och samma kan. Ming i femman, han kastar sten på alla. Men jag blir ju också så här, hur hjärndöv kan man, alltså om du är med i tv, hur uttrycker du dig? Säger du jag hatar judar? Ja. Jag hade gjort det ut efter 5 minuter. Men jag... sig vid... fem minuter hade varit inne. Kameran heller. Det har typ gått en halvtimme. Men sen är det så här. Ja, precis. Johan, kom till vikten. Ja, fem minuter hade jag varit inne. Sen hade det stått 15 muslimer ute som står med vässar en kniv från sig själv av halsen på mig. Ja, exakt. Mig. Nej, men alltså, nej, jag vet inte. Jag kan inte försvara det där. Det går inte. Det är som ni säger, hon hatar judar. Men det för det sjuka, det som är så orättvist är att de klipper ljudet efter hon bara säger det. Så jag vet inte om hon säger
om det fortsätter, om hon säger ännu värre saker. För varför tar de ens med jag hatar judar grejen? För det är ju efterkänt för att de ska kunna göra sådär. Mm. Så då måste de vara riktigt vidare de säger efteråt. Men man vet ju inte vad. Ja, du tänker så, ja. Ja, för man hör att det blir tyst. Det blir knäpp, de klipper ju micken direkt. Ja, vilken jävla idiot. Men frågan är... Jag hatar judar. Ja. Och så säger hon... Och judebarn är de värsta. De vill man ju bara liksom tjata med en kniv. Va? Ja. Hon säger så. Hon ler inte det som nej, säger det. Nej, hon säger så. Hon är jude. Ja, jag hatar judar. Det är... Men kineser, Xing Chong, det är det äckligaste jag vet. Hon... att det är därför hon åker ut, liksom. Ja. Men hon... Nej, fy fan. Ja, nej, vadå, bara... då säger jag hatar judar. Nej, jag skojar bara. Jag tror med handen på hjärtat så tror jag det är taget ur kontext. Hon menar nog inte så som hon uttrycker sig, utan hon säger så i förbifarten för att hon pratar så, liksom. Att jag tror att hon menar 120% och att det är så mycket att hon inte ens... Hon har ingen grepp om att säga, vadå, är inte judar liksom smuts? Jag trodde att, gillar ni judar? Då måste jag lära känna henne och bara veta hur hon faktiskt egentligen är. Ja, jag tror det blir värre. Ja, men det jag menar. Då är alltså, typ judar instängda. Jag måste prata med henne 5 minuter och sen så bara... Ja, fan, hon hatar judar på riktigt, alltså. Det är finnesvårt. Du går in i rummet med henne och kör ut 30 sekunder senare. Ja, den där tjejen hatar judar. Jävlar vad hon ja, hatar judar. Ja, precis. Då, jag tror jag behöver en 5 minuter med henne för att veta på riktigt om det är så eller ej. Men rent spontant så vill jag bara säga att hon är korkad. Det är taget ur kontext. Och att hon uttrycker sig... hon pratar så. Typ som man bara kan säga ibland, man tänker inte på vad man säger, man bara, fy fan, jag hatar de där människorna, och så blir det typ såhär, okay. Kan det vara så att det pratas så hemma kring hennes middagsbord, om judar, att usch? Nej, det vet jag inte. Jag vet inte, varför står jag och försvarar henne? Nej, jag vet inte heller. Jävla äckliga nazistluder, dra åt helvete, ja. Fan. Nej, men jag tycker det är viktigt att kunna se två håll, man ska inte bara vara innan vi avslutar det här också måste jag säga att jag köpte nya grejer här till, det är teknik jag ger mig, nu får du ringa mig här. Aha. Jag köpte, kommer du ihåg, jag har ju... Kommer du ihåg jag sa att jag hade... Snälla, hoppas jag ser ut med att du hoppar ut genom fönstret. Kommer du ihåg att jag sa att jag hade ett missbildning i örat eller något? Jag vet inte. Att du hade slangar i örat? Ja, precis. Och så varje gång jag spänner mig på gymmet så åker ena hörluren ur. Ja, den åker ut så här, liksom. Mm. Och jag står där och trycker som fan, liksom. Mm. Och så känner jag den där bara trycks ut ur örat och sen blipp och så ramlar den ut. Och jag är så sjukt irriterad på det. Så jag tänkte att det måste finnas någon grej som typ så här sätter fast skiten. Så jag köpte earbuds tror jag det heter. Jag vet inte. Men det är så här i alla fall man sätter in och så är det en liten flärp. Och den flärpen då ska göra så att det sitter hårdare i örat. Men problemet är så här då. De har löst ett case. Så jag har ett case till mina earpods som jag kan sätta på nyckelknippan. Så extra retard ut. Och sen också, typ så jag tänkte, men hur fan har de löst det? Trycker du in hela caset i den där? Hur fan har de löst det här? Det är ju rätt, fan vad coolt ändå att de bara liksom har löst skiten. Så du måste ta av och jag bara sa dem på dem varje gång. Men det är lugnt, Matti, jag har mitt case. Jag har mina jävla retard earbuds. Jag har mitt case. Men jag tänkte att jag sätter fast det här liksom, så kan jag gå runt typ. Men jag tränar bara. 5 minuter senare så kommer jag in där. Och så får du ha laddningsgrejen i andra fickan. Gud, hur fan ska jag lösa det här? Men är det jobbigt att få på dem eller? De sitter ganska tight, va? Ja, de sitter ju tight. Men det kommer ju bli till slut. Det kommer ju bli så här att jag sliter ju sönder dem till slut. Ifall jag ska göra det 3 gånger om dagen. Det går ju inte. Nej, imorgon har du tappat bort en earbud också. Ja. Ja, men då säger jag så här, kolla i caset. Ja, men vad fan. Får jag visa caset igen, det var roligt. Hela sättet, det är nyckelkniv. Kan ha det i halsbandet. Vad har du där i? Ja, mina äckliga öron. Ja, men här är mina earbuds, säger jag bara. Mina earbuds. Coolt. Nu ska jag träna, så typ tar jag ut dem här så. Tar ut dem. Öppnar upp. Alltså, det då blir så jävla materialledare, Johan. Det har jag alltid sagt. Ja, jag vet. Men det blir en sån jävla process. Hur fan? Men jag tror de funkar däremot. För att som sagt, jag kan inte hålla på att tappa dem här hela tiden. För desto mer jag tappar dem, desto mer kommer de att gå paj. Har du inte testat dem än? Jo, men jag vet inte hur. Jag tog med dem hit nu idag. Mm, mm, mm. Och så satt jag liksom och typ tänkte, för jag ska träna sen. Så tänkte jag måste ladda mina jävla AirPods. För de har inget batterier. Och sen så tänkte jag, men hur fan ska jag... Nej, det går ju inte riktigt. Det går ju inte. Men frågan är ifall jag liksom, jag får ha dem så här. Och så laddar liksom, de så? Ja, de laddar gör de. Ah. Det gör de, tror jag. Hoppas verkligen, annars är det ju kört.
Så jag måste köpa en nytt case också då, som är extra stort här uppe. Men det får bli en annan gång. Nej, härligt. Det tar vi en annan gång. Får jag en recension nästa vecka? I alla fall. Ja. Nej. Nu spelar vi in. Ja. Va? Nu ska vi spela in. Ja, det är bara, nu spelar vi in. Så blir det. Jag sa faktiskt det. Jag sa det. Men jag menar att vi ska spela in. Ja, du. Det är som nazisthoran. Ja. Du säger inget mer än en annan grej. Kan inte du visa din superkraft till tittarna innan vi slutar? Nu får Jimmy tänka. Han får bara köra nu. Jag vet inte heller vad det är. Min ADHD? Nej. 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 Vad var hans superkraft? Min superkraft. Ja, just det. Vad sa han? Jag säger ett ord, fördröjning. Oj. Du menar jag pratar så det här är... Ja, det var jättebra. Det var skitbra. Är det som igår när jag gjorde den här? Du menar? Ja. Ingen bra så. Jimmy fick hybris. Ja, jättebra. Vad bra det såg ut, Jimmy. Ja, eller hur gjorde det? Ja, för jag inte fattar som bara så Borkes tunga. Det handlar om att Borke kan... Han är jätteduktig. Låtsas att det är osynk. Ja, precis. Fördröja ljudet. Ja. Mm. Säg hej då här, Jimmy. Hej då. Nej, det är det jag. Han är lite överspelad. Ha det gött. Ja, det är det. Jag får applådera för.